Nu har du precis fått medaljen. Hur var det att ta emot en VM-medalj? Det var mäktigt. Som sagt, att det är svårt att beskriva. Alltså, man blir bara glad och glädjen bara sprider till 100% om inte ens 200%. Så är det mäktigt. Hur nära var tårarna? Ja, det var ganska nära känner jag. Man var så stolt över sig själv så då får man gråta när man vill. Jag har alltid sagt man får gråta. Och det var nära? Ja, det var väldigt nära. Ja, förstår det. Nu så här någon dag efter det där silverhoppet då. Hur tänker du tillbaka på tävlingen? Det kändes som att man inte visste vad man sa riktigt. Men nu har man tänkt efter ännu mer och det är verkligt nu. Jag tänkte, ja men nu åker vi hem, typ så här. Men, ja, vad fan, jag har tagit ett silver nu. Jag ska vara grymt stolt över mig själv. Och nytt rekord som jag gör igen på mästerskap. Igen, ja, det är helt magiskt. Jag klarar att göra det ännu en gång. Ja. Jag är tydligen född för att stå på arenan kanske, jag vet inte. Hur skulle du jämföra den här prestationen med tidigare i karriären? Topp 1 faktiskt. Det är som sagt min första världsmästerskap och medalj. En i min samling. Det är mycket rutin. Det är en skön känsla. Man har ju aldrig upplevt det utan i Europamästerskapen. Men den är ju inte lika stor heller. Världen är ju enorm. Så det betyder väldigt mycket för mig.